USA är det ju, det är vad vi mäter som det största och bästa kanske. Mm. Och där vill man ju göra så bra som möjligt. Och därför får man kanske låta bli och tävla ett par andra tävlingar innan och verkligen satsa allt på just att vara så bra som möjligt på OS. Men du ska till Falsterbo? Falsterbo är då egentligen sagt så att det är det sista tävlingen gemensamt för det laget som ska åka till Rio. Ja. Vi följer vår tävlingsplan, tar upp lite i större klasser här nu, kanske i, ungefär här nu i, ska vi säga, april, maj, lite juni, och sen kanske man går ett litet snäpp tillbaka och gör ett par lättare tävlingar så att hästarna kommer och tycker att de är jättestarka i det här, och sen kan man förhoppningsvis komma till Rio med en fräsch och en pigg häst. Och här har vi givetvis också ett kontinuerligt plan på hur vi behandlar hästarna under tiden. Se till att hjälpa dem så mycket som möjligt vad vi kan med maskinens hjälp här. Och försöka ha alla punkter så bra som möjligt i form när det verkligen gäller. Alltså, vi har börjat att behandla med maskinen, och det har vi gjort nu i över ett halvt år. Och med hjälp av Märta som har kommit hit och gjort behandlingen har vi gjort den en gång per månad. Och som sagt i över ett halvår, och jag tycker det har gjort väldigt mycket för hästarna. Jag märker det speciellt på ett par av hästarna som har varit lite stela, lite styva på någon vissa ställe, och det kan man alltså som ett gott komplement hjälpa till här och få loss det där. Och sen givetvis måste man rida och träna hästarna som vanligt, men att man kommer lättare igenom den här punkten som kanske klämmer lite eller sitter lite fast. Vad betyder Falsterbo för dig? Falsterbo är ju en jättefin tävling, har blivit en jättefin tävling här de sista åren, verkligen byggts upp och blivit bättre och bättre. Det är lite min hemmamiljö, min hemmaplan, kommer inte så långt därifrån. Fantastisk publik, entusiastisk, det är alltid fullt hus. Förhoppningsvis mitt i sommaren har vi superfint väder där, och det är mycket runt omkring. Det är inte bara själva tävlingen utan allt med montra och försäljning runt omkring. Så det är kul att komma till Falsterbo, och det ser vi alltid fram emot.